Morgon, Victoria Forsberg. Morgon. Morgon. Vi är här på VD:s morgonkaffe idag här i Terjärv. Mm. Du jobbar här i Terjärv. Vad jobbar du med? Jag har mitt egna marknadsföringskonsulteringsbolag och så har jag det här Listen Consulting tillsammans med Monica Alsved som jobbar med arbetsgivarbranding och rekrytering. Mm. Så är det här två företagen som jag driver. Ja, du driver dem härifrån Terjärv. Mm. Horisont och ja. Med Terjärv som utgångspunkt. Japp, i det här kontoret som vi finns i mitt i centrum mellan butiken och Victoria, muutetaanko tänne Terjärvelle? Onko tänne muuttoa tänne päin? No en tiedä tarkkaa tilastoa, en ole sitä nähnyt, mutta kun käy kaupassa, niin näkee usein uusia ihmisiä ja myös kouluihin tulee uusia lapsia, niin kyllä mä sanoisin, että tänne muutetaan. Mm-hmm. Nythän on ollut pari vuotta keskustelua siitä, että kannattaisi muuttaa maalle asumaan. Mm. Ja puhutaan, että maalla on turvallista, palvelut on lähellä. Mm. Ja varsinkin nyt korona-aikana niin on noussut esille vahva semmoinen mielipide, että ehkä kannattaisi kuitenkin asua vähän väljemmin. Mm. Täyttyykö nämä ehdot täällä Terjärvellä? Ehdottomasti. Täällä on, tuntuu kyllä tosi turvalliselta ja tietenkin asumme aika väljästi. Asun itse Pönterissä, Småböndersissä. Se on 15 kilometriä tuonne Evjärven kaustisen päin. Ja siellä asuu 300 henkilöä ja täällä Terjärvessähän asuu noin 2000. Mut kyllä mun täytyy sanoa, että ei niinku koetella meidän elämän laatu ja näin, niin ei. Korona olisi kuitenkin aiheuttanut niin paljon muutoksia, muuten se, paitsi se, että ei voi käydä mummon luona niin usein kuin ehkä haluaisi, niin muuten se on ollut kuitenkin aika turvallista. Mm. No, du har säkert här under årens lopp funderat på att verka och bo i Terjärv, mot att verka och bo någon annanstans. Så det verkar som att du har gjort ett riktigt medvetet beslut då att jobba utgående från Terjärv, som är en liten ort. Ja. Och hur har du resonerat? Det är nog inga problem att jobba från en liten ort. Inte alls. Jag kan inte se vilka de problem skulle vara ens. Det beror nog bara på förstås vad man har för verksamhet. Men jag planerar min verksamhet så att jag kan verka varifrån som helst. Jag satsar mycket på digital marknadsföring. Och då är det ju ingen skillnad var man finns. Var i Finland eller var i världen. Varifrån man verkar. Att det här, man ska synas digitalt där målgruppen och kunden finns. Att är det då på Facebook eller LinkedIn eller varje som det som målgruppen använder, där ska man synas. Och det som påverkar och det här, där beror nog bara på hur aktiv man är själv. Du sa att du har planerat. Hur mycket måste man planera för att kunna arbeta utgående från en liten ort? No, det är klart att det här nog ska ju kanske viss verksamhet där kunder kommer. Gym eller sånt kan vara mer utmanande, men det här, jag har planerat min verksamhet utgående från det behov som finns också på marknaden, alltså vad företagen behöver hjälp med och det här, och just att jag har den här kunskapen med marknadsföringen så gör ju att jag kan hjälpa jättemycket företag att också bli mer synliga och satsa på sin marknadsföring. Mm. Mm. Koetko sä, että sä joka tapauksessa kaikissa olosuhteissa pystyt olemaan kilpailukykyinen tai yrityksesi pystyy olemaan kilpailukykyinen, vaikkakin se toimii Terjärveltä käsin? Miksei se voisi? Niin. Miten sä mietit tämän asian? Totta kai se voi olla kilpailukykyinen. Se, mitä me tarjoamme meidän asiakkaillehan, on vain meistä itsestä kiinni, ei ole paikasta kiinni. Kun puhutaan hinnoista, niin meillähän on täällä yleensä vähän matalimmat hinnat, vuokrahinnat, tonttihinnat, kaikkea tämmöisiä kustannuksia voi olla vähän matalampia, niin se voi tehdä myös sitä, että voidaan olla kilpailukykyisempiä hinnassa. Mutta sitten se laatu, niin kaikkihan on tarjolla nykypäivänä, että jos haluaa koulutusta, lisää kokemusta, niin sun pitää vaan niinku itse hankkia sitä. Har du stött på den här trovärdighetsdiskussionen då? Att kan man vara trovärdig när man kommer från en liten ort eller borde man ha en,
ha en fin, fin adress på en huvudgata i någon storstad för att vara trovärdig? Nej, det har jag inte stött på. Tvärt emot så har jag märkt att det här att man inte har en fin adress på en storstad kan göra att man verkar också mer ärlig, genuin, att man kanske ännu mer gör sitt bästa för kunden. Jag har nog bara fått positiv respons på det här. Är man kanske lite mer nyfiken också på att vad är det för en uppkomling som kommer från? Det kanske också, det är ju mer annorlunda förstås. Då jag har haft tidigare Sega Marketing så nu var det ju en udda sak att starta en reklambyrå i en liten by med 300 personer och att vara konkurrenskraftig. Och då var det småbönders? Då var det småbönders. Nu har du flyttat upp till Terjärn. Nu har jag flyttat lite större ort till Terjärn. Jag flyttar oftast mitt kontor efter mina barn. Nu går det här i Terjärns skola så det har en halv kilometer hit till kontoret. Ifall det skulle behöva komma helst på mamma efter skolan så är jag nära. No miten kun toimitaan myyntiorganisaatiossa tai yrityksessä, joka elää myynnistä, niin joudutko sä olemaan erityisen aktiivi, kun kerran sun valinta on ollut, että olla täällä pienellä paikkakunnalla, niin johtaako se siihen, että sä joudut itse olemaan enemmän aktiivi? No en kyllä usko, että ne asiakkaat tulisi niin kuin kuitenkin, vaikka olisin kaupungissa, että mullahan on eniten yritysasiakkaita ja ei ole väliä, että oletko kaupungissa vai maaseudulla, kyllä sun pitää itse olla aktiivinen, jotta saat niitä asiakkaita ja palvelet niitä asiakkaita, että ei ole kiinni, että missä asut. Du jobbar härifrån, men så vet jag att du har kunder som är ute på globala marknader. Hur går det här ihop? Ja. No, om vi tänker på den globala marknaden så jag skulle inte säga att det är inte så stor skillnad var i Finland man befinner sig. Man är ändå långt bort. Det är klart att det här har man produktion så då handlar det ju mer om det här logistiken. Hur man får koordinera logistiken och gör den så den blir kostnadseffektiv. Men då kräver det kanske bara mer bra planering och det tycker jag nog är jättebra på här på landsbygden. Att samarbeta och planera så att det blir som effektivt både gällande miljötänket och det här och kostnaderna. Så det här. Och sen är det samma sak där gällande marknadsföringen. Så det här gäller det att vara aktiv och synas där var kunderna finns och bygga på sitt varumärke. Och det här, om man inte finns i Helsingfors, om man finns här uppe, så finns det andra saker, goda saker man kan lyfta fram som stärker varumärket som den globala marknaden troligtvis. Eller kanske gillar till exempel det här med hållbarheten som är ju en väldigt stor sak nu för tiden. Och det här nu är mycket enklare och trovärdigare att berätta att man har en hållbar verksamhet här ute i det här Österbotten än om man finns nere i Hesatrakten någonstans. Sant. Hör du, Terjärv är ju en lite speciell region eller speciell ort. En av de byar i Österbotten som är väldigt, väldigt industrialiserat. Industrialiserad. Här är mycket industriarbetsplatser. Och sen finns det jordbruk här omkring. Det är en landsortskommundel med kraftig industrialisering. Hur det där, vad tycker du själv? Kan man det där, hur ska man argumentera för att folk ska flytta ut hit och bo? För det första så är det ju väldigt tryggt här ute på landsbygden och det har nu speciellt kommit fram under coronatiden och med allt vad som händer i världen. Man har när man tittar ut så har man det här samma gräsmattan och skogsplätten och det här samma som man ser. Man har väldigt nära till naturen. För mig själv som företagare, så fast det händer jättemycket på dagen, man är väldigt digital och aktiv och ut med kunderna och hela tiden pressar sig själv att förbättra tjänsterna och leverera. Så då man kommer hem så då är det nog jätteskönt att kunna fara ut, bara öppna dörren och då är man ute i skog och mark. Och det här, det ger nog mig själv jättemycket kraft och energi att orka fortsätta. Och det brukar jag också tänka om man är ute där i ut på åkrar och det här i skogen att nu är det som man förstår hur viktigt det är med det här med marknadsföringen att synas då man är där och man ser bara träd och ingenting
ingenting annat, att då märker man hur viktigt det är det här med att skapa ett starkt brand och skapa synlighet. Men nu får jag in på marknadsföring tillbaka till varför man ska flytta till Terjärv, så det här, om man tänker på barnfamiljer, så det är otroligt bra ort att växa upp i. Det är tryggt, det är nära, vi har bollhall, vi har ishockeyrinken, vi har gym och vi har allt egentligen som man kan tänka sig att barnfamiljer behöver inom cykelavstånd, och ändå tryggt så att man vågar ha barnen ut själv på gatan och fara från A till B. Och det här, ja, jag skulle säga kanske ett lite enklare liv, mer kostnadseffektivt liv också. Att det här hyrorna och marker är lite billigare här, och man kanske inte behöver jobba ihjäl sig för att få ihop en stor inkomst, utan man kanske kan satsa lite mer tid på familjen istället och göra saker tillsammans. Och sen har vi förstås, som företagare har vi ju Concordia som är jätteduktig på att hjälpa, och ni har ju jättemycket innovativa projekt som jag tycker som jag uppskattar som företagare. Tack, det är roligt att höra. Nämä toimitusjohtajan aamukahvit on juotu täältä Lisn yrityksestä Victoria Forsbergin kanssa. Kiitos aamukahvista. Hyvää päivänjatkoa sulle. Kiitos samoin.